allihopa. Jag ligger lite långt bort. Du ligger lite långt bort. Men vi ser dig ändå. Ja. Idag är det fredag den 4 maj. Och imorgon blir det lördag. Ja, det blir det. Ja. Jag tänkte filma in en vanlig vlogg idag. Ja. Vad händer idag? Vi ska nog bara vara hemma idag. Eller tjejerna ska vara hemma idag. Jag har ju blivit sjukskriven 100%. Så barnen går ju inte så ofta hos min mamma längre. Där jag jobbade. Det blir liksom lite svårt med hämtning och lämning. För jag har ju tyvärr ingen körkort. Och planen var ju nu att jag skulle ta intensivkurs på kvällarna. Så vi får se hur det blir med det. Eftersom att jag har svårt att röra mig och sådär. Men tanken var att jag skulle ha ett körkort innan bebis nummer 3 kommer. Just för att sådana här saker ska vara enklare. Ja, men hämta och lämna, åka iväg och handla och så vidare. Man blir ju väldigt låst. Eller, det går ju bra när jag inte är gravid. Jag är ju van att åka buss med vagn och sådär och promenera. Men just nu så vet jag att tar jag ut mig för mycket så kommer jag inte kunna röra mig imorgon. Och mamma bor högst upp på ett berg där man måste gå med en vagn. Så det är inte det optimala. Så vi kanske tar oss ut till någon lekpark idag tänkte jag istället. För vi har en lekpark i närheten som är bara en rak sträcka. Utan uppför eller nedförsbacke. Och varför jag känner att jag inte vill ta ut mig. Det är för att vi ska hitta på roligare saker imorgon. Och då vill jag gärna känna att jag kan röra mig. Så det blir nog lite mysdag idag. Jag ska även hämta ut ett paket från Chiquel. Så ni kan ju få vara med när jag öppnar och testar lite kläder senare i vloggen. Sen blir det lite vanligt fredagsmys. Kristoffer slutar vid 3, han är på jobbet just nu. Så ser dagen ut. Och just nu så har jag ätit lite blåbärsgröt. Om man har fel lite blå med tänderna. Och så dricker jag min kalla kaffe. Kallt kaffe, det har man ju nästan alltid när man är småbarnsförälder. Man hinner nästan aldrig dricka varmt kaffe. Jo, det var faktiskt ganska varmt. Ja. Kan mamma få borsta lite nu? Nej. Jo, mamma måste borsta tänderna på dig. Åh, vad snygg du blir. Bra. Lille lorpan. Här då, ska vi sätta på strumporna? Ja. Här, hålla i stolen då. Ja. Och så. Andra foten. Du, jag måste ta av dem om vi ska få på oss en tröja. Vart du lycka? Oj, vilken trång tröja. Så. Det är som en sommarsäng. Byxa. Byxa. Där hade du när du var liten, Andeli. Hade jag den här? Mm. Jag tror att du fick det från mormor. När hon hade varit utomlands. Har jag för mig. Utan. Hade jag alla kläder på mig då? Oh. Ska du vänta med tröjan? Nej. Du får ha den när vi går ut då. Mm. Nu är jag klar med tofsarna. Och det är Malte Pony. Malte Pony. Ska vi klappa det här då? Ja. Är det okej om mamma tar av sig den här? Den var lite liten. Ska du börja med strumporna? De här är ju... Varsågod. Tack! Är du sugen på frukost nu då? Adeli är ingen frukostmänniska. Hon måste nästan vänta i 1,5 timme innan hon kan äta. Men ibland äter jag. Ja, ibland äter du på direkten. Men oftast vill du vänta. Ja. Och nu ska jag börja med... Jag ska hjälpa dig med den här så nu gjorde jag håret innan. Yay! Får du trycka ner den här? Vänta, stå. Ska
Ska du inte ha macka? Mamma. Du är mätt på din välling. Au. Sarah! Gå upp med lite frukost till tjejerna. Lycka har ju redan ätit välling och jag har ätit gröt. Men jag gjorde en liten halvmacka till henne ändå, man vet aldrig med henne. Och mina barn äter mycket bättre macka när jag gör lite mindre bitar har jag kommit på. Klockan är 9:30. Nu är det dags för mamsen att göra sig i ordning. Klockan strax innan 11 och jag är superhungrig. Jag åt ju jättetidig frukost idag. Barnen åt ju senare frukost så att de är inte alls hungriga. De väntar på lunch. Men jag måste ha en litet mellanmål innan jag börjar laga lunchen, tänker jag. Jag bara kurrar hela magen. Så nu ska jag äta lite mellis, tänkte jag. Så idag blir det lite kokt ägg, knäckemacka med gurka och kalkon och glasvatten. Den är 10:12 och nu håller jag på att förbereda lunch. Jag ska äta torsk med lite olivolja, citron och vitlök som ska in i ugnen. Och så ska jag göra broccoli och blomkålsmos. Och tjejerna hade önskat fiskbullar, så det ska de få äta. Ja, så nu ska jag ställa in den där i ugnen. Hej. Och plattan är på där. Mina barn älskar fiskbullar i dillsås. Det är favosen. Sådär då, då ska vi äta lite lunch. Broccoli, blomkålsmos med torsk och tjejerna äter fiskbullar med ris. Nam nam nam. Det här älskar ni, va? Har du en liten kyckling bredvid dig? Den. Oj. En gurka. Det gillar du. Ja, och vad till lunch. Och Adde plockar undan lite leksaker här. Lycka har precis somnat. Ska vi se den här jättevätskan. Växten ska få lite vatten här. Så. Tanken var ju att vi skulle gå ut nu och leka, men Lycka behövde sova lite. Och dessutom så börjar jag få väldigt ont här nu när jag har lagat lunch och hållit på med tvätt och så vidare. Så att jag ska ta Alvedon och sätta mig i soffan en stund och så väntar vi tills pappa Kristoffer har kommit hem. Så får tjejerna gå ut då. Och så får han hjälpa mig att hämta det här paketet från Chiquel. Jag tänkte ta en promenad bort och hämta det. Det är inte alls långt bort, men jag känner att det går inte. Jag måste lyssna på min kropp. Annars så blir det, jag vet exakt hur det blir. Då kommer jag behöva ligga i sängen väldigt länge imorgon. Nu ska jag ta mig en kopp kaffe. Det ska undan det sista. Ta Alvedon. Och lägga mig och ta det lugnt i soffan. Och så går vi ut sen när pappa Kristoffer kommit hem. Och så paketöppning med Chiquel. Det blir roligt. Testa lite kläder. Jag har inte så mycket på mig just nu. Magen har ju blivit... ska vi se. Men gud. Magen har blivit ganska så stor. Så det behövs lite nya sommarkläder. Jag har ju aldrig varit gravid på sommaren. Så det finns inte så mycket att använda den här graviditeten. Så det är ett stort behov av lite nya, snygga kläder. Så det ska bli kul att få visa er. Men nu blir det kaffe. Nu är vi i lekparken. Lycka! Jo! Vad gör du då, Adi? Jag gör en jävla tärning! Pappa, jag vill rulla!
ska gunga här. Nu lägger jag min mössa. Droppa upp. Åh. Jag står. Lyckas. Pappa gunga mig. Ska jag gunga? Ja. Aha. Snälla. Mm. Är det kul? Ja! Det är snabbare! Ja, men jag ska till jag med nu. Lycka! Hello! Nu ska jag öppna mitt paket här från Chiquel. Ska bli så spännande. Kristoffer håller på och gör middag. Nu ska vi se. Det är fint. Det är spännande. Den här fina stickade lila tröjan. Alltså jag har varit sugen på en sån här lila tröja hur länge som helst. Den är fin över en klänning, tänker jag. Nu är det sommar. Eller till ljusen. Oj, men jag ska försöka inte förstöra min frisyr. Åh, min mage fick plats. Får jag kolla? Du får komma upp och kolla. Det är one size i den här, nämligen. Så att jag var lite orolig att den inte skulle passa. Men den var ju hur fin som helst. Gud vad mysig. Så. Fortsätter vi. Jag länkar alla produkter här nedanför, tänker jag. Och skriver stort för den som vill veta. Ja, den passar ju hur snygg ut som helst. En liten sån här bredare oversize kavaj som jag tänker ha som jacka. Jag får faktiskt igen den om jag skulle vilja. Det var en överraskning. Det trodde man inte. Den här var ju så snygg. Det är ett par bara snygga byxor. Cool! Jättefin! En vit skjorta med ränder så här fastsytt på armen. Det här, alltså, Chiquel har ju inte mammakläder. Men jag brukar aldrig hitta liksom snygga mammakläder, så jag försöker alltid att gå in på de vanliga sidorna och så beställer jag då en storlek större. Det gäller att man hittar liksom rätt modell. Kanske lite bredare plagg, lite längre. Då brukar det oftast funka. Mammakläder är så tråkiga. Man vill ju liksom fortfarande se lite snygg och fräsig ut under sin graviditet. Alltså titta hur bra. Den passade ju hur bra som helst. Så har jag lite att växa i också dessutom. Det här var också en lite så här oversize korta. Gud vad fin. Jättehärlig. Superskön också verkligen. Inte så här stel som korta brukar vara. Utan lite mjukare men ändå rejäl. Så här ser de ut. Märker nu taggade jag över att få nya kläder. Det är så här, oh, men den här var bra. Oh. Det här är ett set. Jag kommer ju inte kunna ha toppen. För det är lite som en magtröja. Men så himla fint set. Och jag är så sugen på vita byxor. Så det är liksom resår i midjan. De ska ju sitta rakt på midjan. Och sen så är de så här utsvängda, stretchiga.
skitsnygga nu under sommaren. Ha på stranden. Eller uppklätt, varför inte? Liksom, man vill ha skönt när man är gravid också. Alltså, perfekta. Men man får nästan kåpa dem upp och filma, tror jag. Så här ser de ut. Supersköna. Snyggt. Det finns i svart också. Jag är lite sugen på att beställa hem ett par i svart. De var extremt sköna. Men det ser ju lite roligt ut. Man måste nästan ha så här, alltså när man är gravid. Det här är inga gravidbyxor. De ska ju sitta så här rakt på magen, men jag har ju inte någon platt mage den här sommaren. Nej. Och den här men jag tycker ändå att de passar till när fast man är gravid. Alltså, ja, de är jättesköna. Ja. Alltså, rekommenderar starkt. Tänk om där är sommar och går runt. Men den här ska jag vara till, så det kanske inte funkar nu. Ja. När jag har magen, men sen. Det är liksom ett kit som man får då. Eller som man köper. Stilt. Så här. Fint på sommaren med mitt, känner jag. Det var, alltså det är ju snyggt nu när du har den där tröjan uppe vid sådär. Nej, jo, jag tycker det. Så lite. Så. Men du får nästan stanna kvar för jag ska testa en klänning. Det här. Sista plagget. Koppen vart yr, sa han. Ja, alltså det var, den är spejsad. Den var väldigt skön. Och väldigt härliga färger. Alltså lite så här slits. Ja. Tänk inte där med ett par sandaletter. Jag tänker bara svarta Vans. Jaha, okej okay, då. Old school. Ja. Nej, jättefint. Magen, ja. Så nu måste jag visa här hur cool jag känner mig. Så. På min nya Vans. Den här. Dance off. Antingen på stranden eller bara. Någon ja. Casual. Ja. Det där med en schysst skinnjacka. Ja. Jag har en rabattkod till er som är Cadell15 som ger er 15% rabatt på ett helt köp förutom beautyavdelningen i 5 dagar gäller koden från och med idag. Det här är första gången som jag har plagg ifrån Chiquelle och jag är supernöjd med både kvaliteten och hur de ser ut och hur de känns. Och plus i kanten, vi gravida kan handla på den hemsidan, även fast inte är mammakläder. Så det är ett stort plus i kanten. Nu kanske jag ska byta om till något annat än en fin skjorta. För nu ska vi äta mat. Dags för middag. Pappa har gjort en asiatisk kycklinggryta med kokosmjölk och pak choi och mums, filibabba. Vad vill du inte ha för något? Vill du inte ha vatten? Nej, de ska ha sin fina. Det ska bli så mumsigt. Visst har vi det mysigt nu, va? Ja, pappa ska hämta mig in med sån här... Dricka? Och vad är det här då? Det är jordgubbars, Pringles och hallon. Mm. Och så kollar vi på Let's Dance och bara myser. Vad roligt. Du, kan inte du smaka på den här klubban? Får mamma se? Var det en god klubba? Får jag smaka? Får jag se? Var det gott? Det var inte surt då? Nej. Mumsigt. Oj, vad gott. Kan du inte ställa ner den där toaletten? Nej. Du kommer att hälla ut den. Jag vill inte ha... Jätten. Toaletten, ja. Klockan är snart 11. Va? Nej, 12. 12 menar jag. Jag bara, nej. 23 tänkte jag. Nu ska vi sova. Jag har ju redan sovit. Alla somnade förutom jag. Ja. Se om jag kommer somna nu då. Jag ligger på en värmekudde här. Bena högt. Lillebror sparkar som aldrig förr. Världens lugnaste bebis har börjat säga sitt. Ja, precis. Han börjar bakta. Jag ska inte klaga. För det är det jag har velat länge. Tack för att ni kollade på den här vloggen.
Vi syns i nästa video. Vill ni se oss innan dess så kan ni kika in på bloggen eller Instagram. Länk finns nere i beskrivningen. Puss och kram, så gott! Puss och kram, så gott! Hej då!